Ja, det är en ren härlig vinterdag idag. Vad blir det nu? Det är väl den 20 januari 2022 faktiskt har det blivit. Och jag har varit och handlat. Igår så gjorde jag prov på morgonen i skolan och det var funktionsförmåga och funktionsnedsättning. Så jag har inte så jättemånga kurser kvar nu, så får jag hoppas verkligen att jag får göra valideringen och att jag faktiskt då så småningom kommer att bli en undersköterska med inriktning funktionsnedsättning. Ja, här är jag ute och vandrar i skogen, tänkte jag säga. Alltså det är ju ganska så ordentligt med snö, men inte så farligt. Det går att ta sig fram rätt bra. Och det är inte jättehalt, men man ska vara försiktig. Då tackar jag för mig och så dansar Caro over and out.